lärde mig det redan när jag tog så var det här om det. Ja, du säger ju att ta i tos av ett tull i morgon är att ta komma folk nerifrån att kanna skejan och det här tänker väl så innan tog i eisne. Så vantar du att han färdar sig klart i det? Det är så det som är vana till ju. Är det det som mätt värre så är det kanske notfastliga anfall att få görst, men är det näka värre så sånt så kan det bli drickvare. Vad är lösningen av det så om det är värre drickvare? Nej, värre drickvare, så sånt, så 500 sätter ni på att få tätten och samla in i kristen här. Ja. Det är en av de som vi vill hälla. Det är inte så nästan där vi kipen annars. Säger herr Norberg, färslo samskipare till strandfärslene för i morgon. Vi vill ha värande av sjånån. Vi nu nämnde den här finns fräst till 16 februar att skriva anligt om lovar uppskådde om vajegjald som nämnde den här haft så igen 16 november i fjör. Nämnde den här blir lagtningsformannen och Majra Tui att vi gör uppskådde och det här har